Ja, men vi befinner oss i Skellefteå just nu. Och varför i helsike befinner vi oss i Skellefteå, frågar ni? Jo, för att de har en Titanic-utställning där. Och de som håller i den var snälla nog att låta mig och min kompis Emil komma dit före de öppnar idag och filma och kolla läget, hur det ser ut där. Och tycker vi om det så kommer vi såklart att tipsa det till er. För den här Titanic-utställningen kör de ju runt med lite överallt. Så att det är kul att den äntligen är i Norrland, så att säga. Så att jag har höga förhoppningar. Jag gillar både filmen och händelsen, höll jag på att säga. Jag gillar inte händelsen, men jag gillar historia och tycker att det är ett otroligt intressant kapitel i historien. Så att jag ser fram emot det här, det blir kul. Till er som bor i Piteå så vill jag tipsa Hanséns bagarbod. Jag är där och äter frukost ibland för 39 riksdaler. Och jag är alltid nästan själv där. Jag är alltid nästan. Jag är oftast själv när jag är där då. För att det är ingen folk där. Och jag vet inte om det är folk hittar inte dit. Eller så är folk på Espresso House istället. Vilket också är helt okej. Men jag tycker man ska stödja det lokala. Nej, men far och ät frukost på Hanséns bagarbod. De är grymt trevliga, de som jobbar där också. Nu kan vi köra. Sällan i Skellefteå, men det är en rätt mysig stad. Vad säger du? Ja, det är vet inte tusen. Ja. Bättre än Luleå. Det är inte bättre än Luleå, men den är helt okej. Men det ska bli kul att åka på det där Titanic-museet. Jag är väldigt glad för att vi får komma dit och filma. Klockan är nu 7:15. Vi ska vara där 8:15, alltså 45 minuter innan de öppnar, så att vi hinner gå runt där och filma lite och kolla lite. Nu kör vi på en av Norrlands finaste vägar, tror jag. Kolla på det här. Det är ingen mitträcke, utan det är typ 30 meter gräs emellan. Så man kommer inte fontankrocka här i alla fall. Tvåfiligt hela vägen. 4 av 5 i vägar. Jag skulle nog säga 5 av 5. 5 av 5. Alltså, hur blir det bättre? Bra fråga. Jag ska läsa på lite grann om utställningen, så jag har lite mer koll. Men jag kan rätt mycket om Titanic, för jag tycker att det är intressant. Den 15 april 1912 sjönk Titanic det iskalla vattnet i Nordatlanten efter att ha kolliderat med ett isberg. Ombord fanns 2207 personer och 1495 miste livet. Inklusive Leonardo DiCaprio. Dog hon också? Dog Rose? Nej, jag vet inte. Nej, Rose är väl hon? Ja, okej. Okay. Vad heter Rose? Hon heter... Jag kommer inte på. Jag sätter upp en bild på henne. Hon. Ja, nu befinner vi oss på Titanic-utställningen här i Skellefteå. Och vi ska gå in nu och kolla läget. Jag tror jag är väldigt, väldigt taggad. Det här är ju värt att respektera, men nu har vi faktiskt fått tillåtelse. Ja, nu befinner vi oss i det första rummet och det känns väldigt nära mig. Ja, nu befinner vi oss i det första rummet och det första rummet handlar om hur man byggde Titanic. Jag kan se här videor på när de höll på att bygga det. Det som är mest intressant här tycker jag, det är de här otroligt, otroligt stora propellerna. Kolla på det här. Kolla så små de är. Det är fascinerande. Här kommer vi till den här otroligt mäktiga kaptenen. Han kan hålla coolaste skägget jag sett i hela mitt liv. Och, ja, han ser otroligt cool ut. Han ser ut som en kapten. Han ser verkligen ut som en kapten. Han är ansiktet utåt för alla kaptener. Ja, här står vi då vid en häftig modell av Titanic. Som hur den såg ut. Och redan här ser man ju att det är väldigt få livbåtar. Ja, precis. Går man runt på andra sidan så ser man hur det såg ut inuti, vilket jag tycker är ännu mer intressant. Och här får man verkligen perspektiv om hur stort det är. Ja, här
är det ju där de hade bilar och sånt. Han berättade för oss att det såg ut så här, inte som i filmen när det såg lite ännu flashigare ut där Rose och Jack hade det trevligt så att säga. Utan så här såg det faktiskt ut i verkligheten. Hela vägen över Atlanten och här är det ju, här gick det ju snett. Här har ni en av stolarna. Som du ser på bilden där, som står där, där man satt ut och solade. Fick en sån där snygg filt också. Det här är otroligt intressant, för att filmen inspirerades av den här kvinnan som överlevde på Titanic. Var gift med en rik man och hade det där barnet. De klarade sig, de här två, tack och lov. Och hon hade den här amuletten på sig, exakt den här. Och som ni ser så påminner den här väldigt mycket om amuletten som är med i Titanic-filmen. Och det är där filmen har fått lite inspiration från. Ja, här står vi vid den mycket ikoniska trappen som var från Titanic. Detta är ju bara en målning såklart, det är lite svårt att bygga upp en sån här, förstår jag, när det är en utställning som rör sig. By the way, så började den här utställningen år 2000 i Madrid och sen har den rört sig runt i Europa och den har varit i Mexiko en sväng. Och nu är den i Skellefteå, så det är väldigt häftigt. Det är kul att den har tagit sig så här högt upp. Och därför tycker jag att vi i Norrland borde åka hit nu och visa att vi bryr oss om att det kommer utställningar hit upp och att det faktiskt kommer folk till utställningar så att det kommer fler sådana här roliga grejer hit upp. Så åk hit nu. Det här är en av de mest intressanta grejerna hittills. Och det är en trappbit från den här häftiga trappen som vi just filmade som låg och flöt där Titanic sjönk. Så det här är en originalbit. Otroligt intressant. Vi ska få gå en tur sen med hörlurar och lyssna på allt om de här människorna som står här. Tyvärr kan inte jag någonting om de här så jag kan inte berätta så mycket. Utan det ska vi få lyssna på sen. Men kommer ni hit så får ni ju lyssna på det här. Jag tror att det ska vara väldigt intressanta och sorgliga historier. Här står jag vid tredje klass entrance. Så här såg vi ut i tredje klass. Det ser helt okej ut. Så här såg man, så hade man tvättställ där. Däremot fick jag höra att det kostar 101 kronor tror jag. Något sånt. Att åka i tredje klass som var den sämsta klassen. Och det var ungefär en månadslön på den tiden. Så att folk la ju nästan allt de hade för att ta sig till Amerika. Nu går vi i korridoren på hur det såg ut på första klass. Och det här känner ju alla igen som har sett filmen och kanske sett bilder på Titanics insida. Och det här är otroligt häftigt att vara här, för det känns verkligen som att man är ombord på båten på första klass. Dock hade jag rest med Titanic hade jag varit den som skyfflade hål i elden typ. För att jag hade aldrig haft råd att vara här tyvärr, men det var otroligt häftigt att gå här i alla fall. Nu går vi in i första klasshyttarna, eller hur första klasshyttarna såg ut. Och som ni tydligt kan se så var de ju lite mer graciösa och eleganta än vad tredje klass var. Otroligt vackert, och framförallt det där paraplyet tycker jag verkligen symboliserar första klass. För man vill ju inte bli för solbränd, därför hade man ett litet paraply. Här kunde man sitta med sina andra rika vänner och skriva något vackert, sitta och äta, surra, ha det härligt. Otroligt fint. Jag saknade lite den här, jag var inte med på den här tiden, men jag saknade lite av den här elegansen och jag vill ha tillbaka den på något vis. Här är hur de satt och åt också, kan man se alla fina bestick och tallrikar. Det näst största språket på Titanic var svenska och det var ungefär 120 svenskar och 89 stycken dog. Så det var väldigt många svenskar på båten och här har vi en av dem, Erik Lind. Det här var ingen lätt yrke. Det var skiffla kol hela dagen och det var visst otroligt varmt där nere, vilket man kan förstå. De här hade ingen roligt yrke och förmodligen strök alla de här med. Kvinnan här är förfäder till några Skelleftebor, så att det tycker jag var väldigt spännande. Sen kan vi säga att hennes sko här, den här lilla tjejen, är exakt de här skorna. Jag känner ju kall isarna. Oj, det blir ett litet handavtryck där av mig också. Va? Kommunikationsrummet här när det gick åt helsike när man körde på. Isberget höll på att sjunka så satt man och på de där grejerna. Här är en kopia av hur vraket ser ut just nu där det ligger på, jag vet inte hur många meter djupt det är, men det är väldigt många. Det är några tusen. Och här befinner vi oss då i det sista rummet och här är namn på alla som omkom på Titanic. Och det är ju otroligt tragiskt, som man kan se tydligt så här var det väldigt många från tredje klass som dog. Och alla som jobbade där verkar det som.
Hems. Väldigt mycket svenska efternamn. Här ser jag ett väldigt intressant namn. Mr. Emil. Mr. Emil, jag säger det, jag lovar. Nu låter det som att du hittar på det här. Mr. Emil Brandley. Brandley. Och här har de satt ut bänkar för om man vill sätta sig och liksom ta in allt som man har sett. Och det är ganska hemskt också. Och när man lyssnar på med hörlurarna så är det ju väldigt tragiska historier berättande som man får höra. Så att det kan vara skönt att sätta sig här och ta det lugnt ett tag innan man går ut. Ja, då har vi varit på Titanic-museet. Vi gick ju sen en gång runt med hörlurar och lyssna. Och det var ju en helt annan grej kan man säga. För då fick man ju verkligen höra gripande historier, väldigt sorgliga historier och otroligt många intressanta grejer. Jag känner att man lärde sig väldigt mycket om Titanic och om denna tragedi. Så att jag tycker verkligen att ni ska åka hit om ni inte har varit här redan. Se filmen innan tror jag, för då blir man extra sugen på att se den. Sen tog de en bild på oss i början av turen och sen fick man den i slutet. Ni ser den ser så här lite föråldrad ut. Där är jag och Emil innan. Avfärd. Innan avfärd. Men det var otroligt hemskt och det var fint att de sa liksom att den här utställningen, det är ju för dem som omkom där och så många liv som... De sa något bra i slutet, tyckte jag, att den viktigaste lasten var ju människorna. Och den förlorar de ju. Nej, men för att jag vill inte visa allting, jag vill inte berätta allting, utan jag vill ju att ni ska se det här själva och uppleva det här själv. Det var gripande. Jag rekommenderar. Rekommenderar du, Emil? Ja. Definitivt. Två Emil rekommenderar Titanic-museet. Det är bra. Alltså det där med ringarna. Det var ju det sjukaste. Det som var du? Ja. Vad sa du? Vill du berätta det? Eller ska folk få se det? Jag vet inte. Jag tror inte att vi berättar det. Men vi kan berätta hur gripande det var. Man kan ju säga någon grej. Det var en osannolik historia om en vigselring som de hittade. Av ett svenskt par va? Av ett svenskt par, precis. Ja, det var en väldigt otrolig historia som man fick lyssna på där. Man tror knappt att den är sann och det borde göra en film om det där, känner jag. För det är så otroligt. Jag vill säga det också, tack så jättemycket till de som lät oss åka dit och filma. Det är vi otroligt tacksamma för. Och de var väldigt trevliga och tog hand om oss väldigt bra. Är det förresten någon som har varit på det här Titanic-utställningen så vill jag veta vad tyckte ni om denna utställning? Jag har väldigt svårt för att någon ska tycka att den är dålig, eller hur? Ja, precis. Men det skulle vara intressant att höra om det är någon av er 550 som har varit där. In med kortet. Egentligen behövs ju bara typ 17 kronor. Men jag vill sätta in typ 360 för att han kan. Så han bryr sig inte ens vad klockan är. Fuck it, 360. Han kan stå här till februari 2019. Titta, vad dyrt här jämfört med det. Bara det? Ja. 11 kronor, nu har vi bara fått en timme. Hur länge ska vi stå då? Jag slår in en timme till. Ja, det är ju inte du som betalar. Inte jag. Jaha, nu vi har varit på Taco Bar och ätit och det var förvånansvärt gott. Emil var otroligt skeptisk och sa att Taco Bar, över skit, men det var gott. Det var ganska bra. Och sen var vi på ett litet mysigt café som jag tror heter Kanel. Med en otroligt karismatisk gammal dam som, vad hon sa, hon kom fram till, för Emil satt och läste en ABBA-bok. Och då kom hon och sa, ja, vet du vem ABBA är? Och det visste ju Emil såklart. Då sa hon typ, vet ni vem Elvis är då? Ja, men det vet vi också. Och så sa hon, vet ni, mina föräldrar, de gillar inte Elvis. Eftersom att han var för sexig, tyckte de. Alltså han vickade på rumpan och sånt där. De tyckte han var för sexig. Så alltså, det blev inte att lyssna på Elvis. Vad ratar du Taco Bar? Overall, allting. Alltså då räknar vi miljön, personal och mat. Personalen var ju riktigt nice. Jo. Han var ju grymt trevlig och slog på värmen för oss som satt ute i stormen. Maten var helt okej, men det var ju bättre, men ändå ganska bra. Över förväntan i alla fall. Precis. Miljön... Ja, var det väl bra, vet jag. Men jag tror ändå en 6. 6 av 10. 6 av 10, vet du, jag håller med dig. Ja. Jag håller... Dödade vi just en fågel, Emil? Nej, det var en trädbit, barkbit. Vad ger du trippen till Skellefteå med mig?
Varför var det kul? Jag tänkte säga toalett, men... Nej, men Titanic-museet var ju... Det var ju lite nice. Ja. Lite tråkigt väder. Det drar ju ner. Ja, det regnar nu. Nej, men då tror jag... 8 kanske. 8? Jag tror det är 8. Det var högt. Jag trodde du skulle säga 4. 4? Det hade jag trodde jag skulle. Nej, jag kände lite så här. Det var nice att vara på Titanic-museet. Vi åt en ganska god lunch. Vi hade trevligt. Men jag tyckte att Skellefteå tog slut för snabbt på något vis. Jag hade inte så höga förväntningar på Skellefteå. Nej, men vi är på väg hem nu. Det var som att det fanns som inget att göra. Jag menar, vi har varit på himla härligt ställe. Det är ganska givande. Ja, men jag skulle nog säga 7 av 10 kanske. På hela grejen. För att jag tyckte att det var riktigt kul. Jag tror jag sa det tidigare också, men jag tänker säga det igen. Det är så himla kul att det kommer såna här saker upp hit. Och det måste vi... Vad säger man? Ta vara på så att det kommer fler. Och han sa det också, han som visade oss runt där, att ja, men kommer det mycket folk till sådana här utställningar som den här Titanic-utställningen, då kommer det komma fler olika utställningar och liknande grejer upp hit, för att folk säger att ja, men det kommer ju faktiskt folk hit. Så att därför ska man vara noga med att lyfta sånt här och gå på sånt. Men! Nu är vi på väg tillbaka till Piteå. Nu ligger vi bakom en himla idiot, jag ser ingen, för jag ligger ner lite grann. Men, ja. Åh, vilken fin hamn. Jag älskar att åka bil och jag tror såg att... Såg du den där? Va? Såg du katamaranen som låg där? Nej. Jo, men det där var min lilla dag. Glöm inte att tumma upp videon om du tyckte om den. Och har du inte prenumererat den så gör hemskt gärna det. Kan du stå still? Det är jättesvårt att hitta en vinkel när du vandrar omkring som en himla idiot. Jag vill bara stå här och ta in allting ett tag. Fast det här är fiendeland. Kan du ha upp en hand eller något? Jag kastar en till sten, tror jag. Okej. Okay.